شالوم شالوم بيتسوي زابير أملاخ كمية سنيحكم شالوم جوز فشاملين جوز فريد أنا عقوم صلاح الدين مسحونا سيم كابسي أرج ستوديو نقول معلتي فنو لزبلة معلت لزبلة البرنامج ناي دي أبرودة سالادي ما أبرودة سم from CRG studio هذا ده بستا كم نقول زلوا على لاتنا أصحاب زبلة معلت تبين كباينا نقول مار Så vi har den här boken som det är det bästa ordet för den bästa dagen. Det är från när vi undervisas. ስለዚህ መጽሐፍ ያዘላትኩም እንዳንብብኩም ሰናት ማርት ሁሉ Så för er som har den här boken, ni kan läsa samtidigt ni lyssnar på det här. መጀመርታን እሽቲ ሓበሬ ታخبوكم ኣብ ዛኔ 16 መዓልቲ ብጊጋ ስለተጻሕፋ ዘላ ኣብ ዝቅድሚት ምሰንበብኩም መቀጸልታ ናይ ኣብ ድሕሪ 15 ብድሕሪት ይዘሎ ማለት እዩ ስለዚህ 15 ኢላ 17 ያኺዳ ደላ دحري 18 لا دحر 16 لا كتصحف كله سلاستداغي سلاز 16 ابز مش جمركما ندحري تمليسكم دحر 15 سنه تمصلتالاتكم مالتي رنا املاق يكون سلاز لو معنتي نزل مع التليفون قال حبيبنا هنرينا قال ጸጋ مزراب دودي Yes, så dagens ord som vi kommer kolla på det är tala ord av nåd. Kolosser 4:6 I Kolosserbrevet kapitel 4 vers 6. ننفس وكف كم زجبا كم يجيكم كتملوس من أنت كتفلتوا زرباهم بتشو التقامم كل ساعة بتسلكا يخون. Det står, ert tal ska alltid vara vänligt, kryddat med salt, så att ni vet hur ni ska svara var och en. بتعمي importanti. نزجات منا نجر، نزجات منا خلطات، نزجات مناسبات. كم يجيرنا كم بالسولوم كم زلنا بقبوك فلت. Det är väldigt viktigt att vara medveten och veta hur vi ska svara till varje omständighet, till varje hinder eller människor vi möter i våra liv. يسي كنتاتنا قبالاشو خلو لا تستبالاشو كنتات انتي عينت ملسنو. Så i våra liv när saker går snett, vilket svar vi ger det är väldigt viktigt. نزكات المناسبات انتي عينت ملسنو. När vi möter på folk i våra liv, vilket svar vi ger dem, hur vi pratar, det är väldigt viktigt. كاب أفنا زوج قالسي هيوت هالودي. Så det ord som kommer från oss har det liv. كاب أفنا زوج قال ጸጋዲዩ Det ord som vi kommer ut från våra läppar har det är ord av nåd. ናይ እግዚአብሔር ከአልነት እምነት አምላክ ድተመለአ ቃል ብጮው ድተአመመ አለና Har vi ord som är fyllda av Guds nåd och Guds tro som är kryddat av salt. ለነገራት ብዘጋጥመና እንተ ዳ ከመይ ከም ንብልሶሉ ደይን ፈልጥ እንድሕር ኮይና እቲ ነገር መሊሱ ከፈኽ ሊብ ይወጣ För om vi inte lär oss att veta hur vi ska svara, vad vi än möter i våra liv, så kan det sakerna bli värre och större. ኣብ ኣካላትኩም ጥዕና እንድሕር ንለኹም ኮንኩም ጥዕና ስእና ኣለኹ ኣይከኣልኩን ይሕምም ኣለኹ ናተይ ነገር ኣይበሃልን Så om ni till exempel saknar hälsa i era liv, er kropp, att ni säger oj, jag börjar må dåligt, det går sämre, jag är bara sjuk. Det är inte rätt att säga så. ምክንያቱም ኢልኩም ብትተዛረብኩም መጠን ናይ ሕማም ሰባት ኮንኩም እዮም ትውፅሉ För med det mått ni fortsätter prata på det sättet, då fortsätter ni leva personer i sjukdom. እምነትኩም ካብቲ ሕማም ከውፀኩም ትደሊ እንድሕር ኮንኩም ቃንዛ እንዳራእኩም ከለኹም ኣክንድነት ቃንዛ ብኣፍኩም ክደጋግሙ ትውዕሉ ኖ ኣባይ ሕማም ኣይሰርሕኒ ኣነ ብክርስቶስ ጥዑየ ኢልኩም ቃል ጸጋ ተዛሩ Men om ni vill att er tro ska ta ut er från det smärta eller sjukdom ni befinner er i, så börja tala istället nej, även om smärtan finns, jag är helad, jag är frisk. Börja tala ut så att nåden tar ut er. ትዛረቡ ኢኹም ትኾኑ Ni blir det ni talar. ገለገለ ክርስቲያናት እዚ ነገር ኣይርድኡምን Vissa kristna förstår inte de här sakerna. ንምንታይ እዮም እንዳሓመሙ ኣይናሓምምን ዝብሉ እዮም ድብሉ Vissa säger, varför säger de, jag är inte sjuk när de är sjuka? ኖ ዝኾነ ነገር ስለ ዘጋጠመካ ትኽክል ማለት ኣይኮነን Det är för att när vissa saker du möter på i livet, det behöver inte vara att det är sant. ስለዚ እምነትካ ናብቲ ትኽክለኛ ስፍራ ክትዕብየ ትደሊ እንድሕር ኮንካ ሕማም እንዳጋጠመካ ኩሉ ጥዕና ተዛረብ ንስኻ Så om du vill få över din tro till den rätta sidan av tro, då behöver du börja tala liv. Så när du är sjuk, börja säga att du är frisk. ቃል ጸጋ ተዛረብ Tala ord av nåd. ኣብ ጸጋ ሕማም የለን I nåd finns det inte sjukdom. ምናልባሽ ናይ ኢኮኖሚ ሽግር እንድሕር ኣጋጢሙካ ንዓይዲ ሓልፍለይ ብድኽነት ተጫማሊቐ ኣይትበል Så till exempel om du har brist om ekonomi, så säg inte jag kommer aldrig lyckas med det ekonomi, jag är alltid fattig. ነቲ ስእነት ናይ ገንዘብ ተዛረቦ Tala till det bristen av ekonomi du har. ኣነ ብክርስቶስ ሃብታም ይበሉ Börja tala ut, jag är rik i Kristus. እመኑኒ ናይ ግዜ ጉዳይ ዳ እምበር ናፍቲ ዝተዛረብኩሞ ህይወትኩም ክድይብ Det är bara brist av tiden, men ni kommer börja komma dit ni har talat ut. ኩሉ ግዜ ስምዒትኩም ብዝበለኩም ቃላት ኣይተውፅኡ Tala inte ut hela tiden vad ni känner, era känslor. ቃሉ ብዝብሎ ጥራሕ ተዛረቡ
Börja tala ut vad hans ord säger. ካብ ኣፍኩም ተውፅኡ ቃል ምስ ስምዒትኩም ትሰማማዕ ወይ ምስ ኩነታትኩም ትሰማማዕ ደይኮነስ ምስ ቃል ኣምላኽ ምስ ቃል ጸጋ ትሰማማዕ ክኾን ኣለዎ Så låt era ord vara med ord som kommer från Guds ord, inte från det som är kopplat med era känslor och smärta. ግሬስ ጥራሕ ተዛረቡ Tala endast nåd. ኣብ ግሬስ ካኽትነብሩ ኢኹም Då kommer ni börja leva i nåden. ኩሉ ግዜ ብዝግባእ ከመይ ከም ትዛረቡ መታን ክትፈልጡ ዘረባኹም ብጨው ዝተቐመመ ኩሉ ሰዓት ብጸጋ ኢኹም Så för att ni ska alltid veta hur ni svarar och hur ni ska veta vilka ord ni gör, låt era ord alltid vara kryddade och vara vänliga. ሽዑ ብዙሕ ነገር እንዳጋጠመኩም ንስኹም ግን ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ክትሰበሩ ኢኹም Så även när många saker kommer emot er så kommer ni gå från härlighet till härlighet. ካብ ኣፍኩም ቃል ጸጋ ኣይትፈቐ Låt inte ord av nåd gå bort från era läppar. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም